Hej, god middag och hjärtligt välkomna allesammans till boklanseringen här på Timbro. Det är redan den andra boken för hösten och för den här veckan som vi ger ut på Timbro förlag. I tisdag släppte vi Henrik Sundboms bok På spaning efter det nya Indien och idag är det Stens tur att få lansera sin bok Sverige i NATO. Jag ska säga innan vi börjar bara att om det var någon som på vägen in hit idag inte lyckades bli avprickad på listan, se till att göra det på vägen ut. Några av er kom via hissen och kanske inte hann med i systemet där, men se till att bli avprickade på listan så ni slipper få en påminnelse hem om att ni inte var här, för ni var ju här om ni är här. Så då kan det vara bra att vi också vet om att ni vet att ni var här. Välkomna som sagt. Vi ska diskutera boken Sverige i NATO. Det blir ju det är en titel som säger väldigt mycket vad det här handlar om. Det finns ett antal följdfrågor man kan ställa till Sverige i NATO. Man kan ställa frågan varför, man kan ställa frågan när, man kan ställa frågan hur. Och det hoppas att vi kommer komma in på under diskussionens gång. Vi har ett mycket enkelt upplägg. Vi ska låta Sten få börja med att berätta lite om vad du ville med boken och vad den innehåller. Och sen har vi en stor panel här med fyra ytterligare deltagare som kommer i tur och ordning få ge sina synpunkter och kommentarer till boken och till ämnet i stort. Sen ska vi ha en gemensam diskussion här framme. Vi håller på lite längre än vi brukar idag. Vi håller på till kvart över ett. Och det är Sten som har garanterat med publiken som läser min bok. De orkar ett lite längre samtal för de är lite mer avancerade. Så jag hoppas att ingen av er gör oss besvikna och inte lever upp till detta. De gäster vi har med oss här idag som ni kommer att få se alldeles strax, det är Stefan Wallin som har skrivit förord till boken och som under ett par år var kollega med Sten som Finlands försvarsminister. Det är Sven-Ola Pettersson som är mångårig ambassadör och senast i Canberra. Det är Anna Dahlberg från Expressen och det är Vidar Andersson från Folkbladet som ju ni alla också känner mycket väl. Men först plats på scen för Sten som ska få inleda. Varsågod. Det skrivs väldigt få böcker i Sverige varje år om utrikes- och säkerhetspolitik och väldigt många av dem har karaktären antologier. Så när man får möjlighet av ett förlag att skriva själv sin egen berättelse i en utrikes- och säkerhetspolitisk fråga, då blir man väldigt glad. Och det är en möjlighet man väldigt gärna vill ta vara på. Så jag vill börja med att tacka Andreas och Martina på förlaget för möjligheten att göra detta och också de som idag vill delta i panelen för att diskutera Sverige i NATO. Titeln här ska indikera inte bara såklart att jag vill att vi ska bli medlemmar utan också att vi redan idag och sedan många år gör väldigt mycket tillsammans. Och nu såg jag den omistliga klickaren här. Vi för ofta en debatt i Sverige som att vi egentligen inte skulle känna NATO, att de inte skulle känna oss, att vi är väldigt separerade. Och jag ville visa att så är det inte. Det är en situation där vi känner NATO väl och de känner oss väldigt väl. Jag tror det är ett sätt att distansera sig lite grann ifrån diskussionen om medlemskap och få det att verka lite större än det egentligen är. Och så får vi proxydebatter istället för att prata om sak och innehåll och konsekvenser. Vi kan ha en debatt som handlar om för och mot att utreda medlemskap. Alltså inte medlemskap utan att utreda medlemskap och så stannar det där. Och så säger någon politiker att nej, jag vill inte utreda därför att jag är emot. Och så säger någon annan, hur kan de vara emot om vi inte har utrett? Och därför vill jag försöka i alla fall att berätta mina resonemang. Varför jag landar i att medlemskap vore bra för Sverige. Och visa hur djupt delaktigt Sverige är i NATO. Politiskt på högsta nivå. Statsministern åker på NATOs toppmöten. Det är också försvars- och utrikesministern. Försvarsministern deltar löpande vad gäller insatser och partnerskap i ministermöten. Vi har ambassadör till NATO. Vi har kontakter på tjänstemannanivå både i försvarsmyndigheter och regeringskansli. Det handlar om utbildning av officerare, stabstjänst för officerare, internationella insatser. Och även att NATO ett par gånger har utvärderat det svenska försvarets inriktning. Så väldigt många svenskar jobbar med NATO. Och tror jag ibland kan vara lite undrande inför det här armlängds avståndsperspektivet som vi har just i debatten. Så innan vi säger att en utredning är det vi ska diskutera så vill jag att vi tar tillvara på den kunskap om NATO som väldigt många svenskar redan har. Ta del av den kunskapen.
Jag tycker att det skett en förändring över tid där argumenten för medlemskap och ett antal olika skäl har ökat i vikt och i tyngd och argumenten mot samtidigt har försvagats. Jag försöker i boken reda ut vilka paralleller som finns här till hur Sverige hanterade frågan om EG-medlemskap och EU-medlemskap. Och när det blir så att argumenten mot uppenbart försvagas, då kan de som är motståndare antingen byta position eller byta argument. Och det som hände i Sverige var att nej-sidan bytte argument, inte position. Och då gick debatten mot NATO-medlemskap över till rent praktiska argument. Det hade handlat om principer och neutralitetspolitikens arv. Och sen blev det rena effektivitetsargument. NATO är för långsamt i en kris exempelvis. Bilaterala partnerskap är bättre. Ja, men bra. Därför att det som händer då, det är ju att vi måste utgå från att principer är mer varaktiga, mer bestående. Och praktiska argument, de kan verifieras eller falsifieras. De kan motbevisas och de kan utvärderas och debatteras i sak. Och det är dit jag menar att NATO-debatten nu är på väg. En debatt i sak. Och då kan vi ställa samma krav plötsligt på både de som vill att vi ska gå med i NATO och de som inte vill det. Det vill säga argumenten blir möjliga att utvärdera på samma grund åt bägge håll. Både dagens säkerhetspolitiska linje, linje med bilaterala samarbeten och NATO-medlemskap, alla kan utvärderas. Och jag har också noterat hur nej-sidan har börjat dras isär. Där delar av socialdemokratin argumenterar på det sätt man gjorde förr. Tage Pettersson till exempel, Maj-Britt Theorin. Och andra delar som Åsa Lindestam argumenterar effektivitetsorienterat och praktiskt. Det som också har skett det är att Sverige har gjort en högst betydande säkerhetspolitisk omorientering som jag tycker kanske har trängt för lite ut i den svenska debatten och i det svenska samhället. För sedan murens fall så har egentligen säkerhetspolitiken inverterats. Från ensamhet och neutralism till säkerhet i samarbete och solidaritet med andra. Och den stora problematiken tycker jag uppkommer i debatten när man börjar hämta argument från den gamla säkerhetspolitiken och för till den vi nu idag driver. Jag kan snabbt nämna ett exempel jag ska återkomma till. Men när man säger att Sverige är ett land som agerar solidariskt med grannländerna. Vi kommer inte vara passiva, beredda att ge och ta hjälp som också kan vara militär. Men vi ska också ha handlingsfrihet. Hur kan solidaritet och handlingsfrihet förenas med varandra? Det menar jag är en sån typisk inkonsistens som fortfarande finns i debatten. Den enda handlingsfrihet Sverige har idag enligt gällande doktrin, det är hur vi hjälper andra, inte om vi ska hjälpa andra. Och i takt med att den säkerhetspolitiska linjen har utvecklats så har ju också Sverige kontinuerligt, medvetet och mycket välförankrat närmat sig NATO. Nu är vi framme i en situation där vi sägs ha guldkort, ett partnerskap med guldkort. Och det finns inte så många ytterligare steg egentligen att ta, utan efter 20 år av resa till NATO och närhet till NATO så står vi då inför frågan, ska vi ta det avgörande steget, medlemskap, artikel 5? Och då kokar det ner till två frågor egentligen. Ska Sverige vara med på de arenor som är relevanta för Sverige, viktiga för Sverige och närområdet? Ska vi ha rösträtt? Precis som vi resonerade gällande EU, faktiskt också gällande FNs säkerhetsråd. Det ena. Och det andra, säkerhetsgarantierna. Det där är binärt. Det är en etta eller en nolla. Antingen är man med och då har man säkerhetsgarantier. Eller så är man inte med och då finns de inte. Sen kan vi hoppas, tro och utgå från att andra av egna skäl skulle ställa upp för Sverige om någonting hände. Det kan jag tro. Men vi kan inte garantera så länge vi saknar artikel 5. Och vi går nu in i en tid när skillnaden mellan medlemskap och partnerskap kommer växa. När solidaritet i NATO mycket handlade om internationella insatser, då uppskattar man extremt mycket partnerländernas bidrag som var substantiella. Nu handlar det mer och mer om territorialförsvar igen. Och det kan inte samordnas tillräckligt långt om man inte är med i artikel 5. Vi har också sett en process med en kraftigt försämrad säkerhetspolitisk miljö. När Putin återkom som president våren 2012 så möttes han av omfattande protester. Han såg Janukovic falla i Ukraina, det var färgade revolutioner. Han ville avleda folkligt missnöje i inrikespolitisk nationalism och utrikespolitiska äventyrligheter.
Och vi tvingas konstatera att den tid då Ryssland sökte samarbete västerut, den är över. Nu handlar det om att använda utrikespolitik för att säkra inrikespolitisk makt. Den centrerade och vertikala makt som utgår från Kreml. Och naturligtvis så känner alla exemplen. Den olagliga annekteringen av Krim. Kriget i Ukraina med tusentals döda som fortgår. Utmaningar mot de baltiska staternas integritet. Jag vill särskilt peka på byggandet av en icke-tillträdeszon i Kaliningrad. Där man med hjälp av långräckviddiga sensorer, luftförsvarssystem och också robotar för markattack bygger en zon där man i praktiken ska kunna stänga ute USA, NATO och andra länder från södra Östersjön. Och om vi för ett antal år sedan trodde att Kaliningrad var en svag punkt för Ryssland att försvara, så har det nu förvandlats till dörren att stänga till Baltikum. Och denna aspekt är klart underdiskuterad i svensk försvarsdebatt och i NATO-debatten. Den militärteknologiska utvecklingen, vad det betyder för vår region, jag ska återkomma till det. Så min poäng med de här bilderna är att vår säkerhetspolitiska resa från ensamhet och neutralitet till gemensamhet och solidaritet sammanfaller med att vi sett en försämring i den säkerhetspolitiska utvecklingen som gör att frågorna nu möts. Och där i den korsningen så hoppas jag att min bok finns. Det leder till att argumenten för medlemskap har stärkts och argumenten mot medlemskap har försvagats. Under kalla kriget så såg ju vår omvärld ut så här. Järnridån gick väster om Sverige. Söder och väster om Sverige. Alltså Sverige låg väsentligen öster om järnridån, vilket framträder på den här kartan. Östersjöns stränder dominerades av Warszawapakten. Det var ju Sovjetunionen, Polen och Östtyskland. Alltså minuter flygtid bort så fanns Warszawapakten. De baltiska staterna kunde användas som basområden för ett eventuellt angrepp på Sverige. Östersjön var ett hav där de båda militära allianserna stod mitt emot varann och Sverige och Finland satt bokstavligen mitt emellan. Och så här har vi vant oss vid att Östersjön ser ut idag. Och det är så här vi generellt i Sverige och framförallt i politiken beskriver hur Östersjön ser ut. Det är ett EUs innanhav, eller hur? Ett Mare Nostrum som presidenten Ilves i Estland kallade det för EU. För frihet, demokrati, handel. Estland, Lettland, Litauen. Fria demokratier liksom Polen och Sverige, Finland medlemmar i EU. Den här kartan är intressant av många olika skäl. Sankt Petersburg och Kaliningrad avviker. Det vi sällan lyfter fram i Sverige är att det bor lika många ryssar vid Östersjön som det bor finnar vid Östersjön. Någonstans 6 miljoner finns i Kaliningrad och Sankt Petersburg-områdena. Alltså Ryssland är en Östersjöstat. Men jag vill också berätta att kartan ser ut så här. Och det om man betraktar samma Östersjöområde utifrån hur de säkerhetspolitiska vägvalen ser ut. Då finner man nämligen att det inte alls längre är så att Östersjön är ett Mare Nostrum för västligt samarbete. Utan huvuddelen av Östersjöns stränder ligger utanför NATO. Och det beror ju på att Sverige och Finland inte är med. Att det förhåller sig på det här sättet ställer till det på en lång rad olika sätt. Jag skulle påstå att Östersjöområdet är säkerhetspolitiskt fragmenterat. Och när det finns oklarheter så finns det något att bända i. Det reser frågetecken och det finns de som har intresse av att ställa de frågorna. Det framgår också av den här bilden att Östersjöområdet bara kan betraktas strategiskt som en region som bör försvaras som en helhet och som en enhet. Att många länder är små och saknar strategiskt djup, det kräver en gemensam försvarsplanering, ett gemensamt perspektiv på försvaret. Om man återvänder till den här icke-tillträdeszonen som jag nämnde så talas det nu om en räckvidd på någonstans 40 mil på luftförsvarssystem. Kanske 50 om man får tro de uppgifter som finns gällande robotar för markmål. Ja, det innebär att man har räckvidd från Kaliningrad över länder, goda delar av länder som Polen, Litauen, Lettland men också stora delar av Sverige. Och får man förmoda i takt med utvecklingen växande delar av Sverige. Och om den militärteknologiska utvecklingen ser ut på det sättet, ja då handlar militär kontroll också om att trycka på en knapp.
att aktivera ett system för att fjärrbekämpa, att säga till ett land att vi kommer inte tillåta er att använda ert territorium på det sätt ni vill. Flyger ni däröver så kommer vi ta ner era flygplan. Det är alltså ett helt annat förhållningssätt som det här kräver i synen på gemenskap. Och man ser också att strategiskt djup blir viktigt. Ryssland saknar strategiskt djup i Kaliningrad men har det såklart totalt sett. NATO har det inte i de baltiska staterna och behöver därför Skandinavien för att få det. Man kan också se att länderna vetter åt olika håll. Vi tenderar ju att tänka som så att Ryssland ligger i öster, eller hur? Och det gör det ju för oss och det gör det för Finland. Det gör det också för Estland och för Lettland. Men för Litauen så ligger Ryssland i sydväst istället. Och för Polen så ligger Ryssland i nordväst. Och öster om sig så har de Vitryssland som på många sätt är integrerat med de ryska styrkorna. Men gemensamt för Estland, Lettland, Litauen, Polen, det är ju att de faktiskt har allianslöshet i ryggen och norr om sig. Vi har NATO i ryggen. Estland, Lettland, Litauen har allianslöshet i ryggen. Och när det ser ut på det här sättet så får man en situation där vi kan beskriva som säkerhetspolitisk fragmentering. Vi har inte för vår region ett försvar som är planerat och förberett och övat för att gemensamt försvara regionen. Vi har heller inte nationella försvar som är uppbyggda, koordinerade med varandra. Och det ger ineffektivitet och kanske ibland felprioriteringar. Och den sista punkten kanske den mest intressanta ändå. För att problemet med partnerskap det är att man inte kan förbereda. Vi har inte garantier, vi har inte gemensam försvarsplanering, vi har inte fullt ut övningar. Och då blir försvar i en kritisk situation till en politisk fråga. Man måste alltså fatta politiska beslut i riksdag och regering i flera länder för hur man ska hantera situationen. Det är inte lätt. Georgien tog 5 dagar och avgjordes på 2. Beslut om det svenska stödet till Frankrike efter terrorattacker tog 1 månad och resulterade i splittring. Men den sortens beslut ska vi alltså då fatta i akuta situationer ögonblickligen. Och det är skillnaden mellan att vara partner och vara medlem. Man kan inte fullt ut integrera och då blir det en politisk fråga hur man möter krisen. Vad har Ryssland för motiv då? Ja, zon av inflytande och buffertzon såklart. Jag såg häromdagen hur ryska UD twittrade om att vi inte kommer inte ihåg lärdomarna av andra världskriget eller respekten för gränser och sådana saker därifrån. Vilket är allvarligt med en annan diskussion. De vill ju förhindra att länder använder FN-stadgans rätt till självbestämmande och gå med i EU till exempel eller gå med i NATO. Det kan man inte göra om man inte har kontroll över eget territorium. Ja, då tar man en bit här och en bit där så har inte länder kontroll över hela sitt territorium. Man vill begränsa de konflikter som omfattas av artikel 5. Vi tenderar att se krig och konflikt som strider mellan reguljära förband. Ja, då lägger man sig under den ribban. Man bedriver hybridkrigföring, informationsoperationer, långvariga lågnivåutmaningar mot länders integritet för att inte riktigt nå upp till den där ribban. Man vill markera, man vill skapa osäkerhet om artikel 5 gäller exempelvis i Baltikum. Minns hur 2 dagar efter Obama besökte Estland, man kidnappade en estnisk officer på estnisk mark och förde till Moskva. Vad man egentligen gjorde var att säga: ni ska inte tro att NATO kan garantera er gräns. Och så ska vi börja ställa oss de frågorna. Och man vill också urholka trovärdigheten i artikel 5. Därför pratar man mycket om eskalering för deeskalering. Ett regionalt krig ska kunna trappas upp med kärnvapen så mycket att motståndaren tvingas trappa ner istället. Och få omvärlden att ställa frågan: är det värt det? Är det värt en stad att försvara Baltikum? Så att slutsatsen för mig av detta, och den är, tycker jag själv, väldigt grundläggande, det är att Ryssland använder rädsla som politiskt styrmedel. Det måste man alltid tänka på. Så redan att vi idag träffas och pratar om att Ryssland är farligt är i deras intresse. Samtidigt kan vi inte låta bli att göra det. Men vi ska vara medvetna om det hela tiden när vi uttalar oss eller läser saker och ting. Att rädsla är för dem ett politiskt verktyg.
Ja, Ryssland är konventionellt svagare än ett förberett NATO och USA. Och det leder ju då till slutsatsen för dem att man ska se till att agera när omvärlden inte är förberedd. Vi ska också vara medvetna om att deras beredskapssättning är mycket hög. Man kan gå direkt från fredstida basering till insats i regionen. Alltså på ett dygn eller så. Tröskeln är låg för våldsanvändning, det har vi redan sett. Vi vet att man eftersträvar regional överlägsenhet. Det är mindre relevant om NATO totalt sett är överlägset Ryssland om man inte är just där och då på den arena som konflikten utspelar sig. Den tekniska nivån stiger och gör det kraftigt. Det finns en diskussion nu, jag twittrade ut en artikel häromdagen om hur man i USA börjar konstatera att man kanske inte kan upprätthålla air superiority längre. Alltså att utgå från att deras flygvapen per definition är överlägset Rysslands och Kina. Så om man är konventionellt svagare så vill man kompensera det genom att agera irrationellt med överraskning och med snabbhet. För militär styrka är ju absolut men ändå också relativ. Man ökar den genom att upprusta själva. Men den relativa styrkan kan man ju också öka genom att splittra Västeuropa och splittra NATO. Och för att göra det så använder man politiska metoder på en lång rad olika sätt. Man stöder extrema partier, populistiska partier, man använder rädsla som styrmedel. Man inser ju någonstans att krävs det enhälliga beslut i NATO, vilket det gör för en mellanstatlig organisation, så räcker det att stoppa eller fördröja en enda röst så har man fördröjt organisationens sätt att agera. Och man försöker också bilateralisera relationer och det tycker jag vi ser hela tiden. Sverige är inbjudet till Östersjömöten exempelvis. Efter nedskjutning av ett turkiskt stridsflygplan så försöker man också hantera den bilateralt. Därför att man vill inte ha ett ensamt Ryssland mot ett enat Västeuropa, ett enat NATO. Då försöker man hitta bilateralisering av relationer. Och det man kan göra i en icke-demokrati som vi inte kan göra det är att i hybridkrigföring använda statens alla möjliga vägar att agera. Det kan vi inte göra i Sverige. Vi kan inte använda nyhetsförmedling som ryssarna gör. Det ska vi inte kunna heller. Tvärtom, vår styrka är att vi har fria media. Men de gör det. Man använder alltså politiska metoder för att nå dessa mål. Den här bilden är med i boken också. Mest bara för att försöka illustrera vilken skillnad det är på Sverige idag och Sverige som det såg ut för. Men hur lätt det är att halka tillbaka, om man skrapar lite på debatten i kalla krigets sätt att resonera. Det är lite default-läge så där om man känner sig pressad så tar man till ett argument från förr. Fria ytor till exempel var en sån sak. Det återkom inte men det fanns där ändå. Som vi förr drev en bred neutralitetspolitik så driver Sverige idag i full politisk enighet en solidarisk säkerhetspolitik. Om det förr var Sverige ensamt så är det idag Sverige tillsammans. Om det förr var så att vi var någon slags buffertzon, vi och Finland, mellan öst och väst, så ser vi istället att vi ska agera tillsammans med andra i närområdet för att hindra eskalering och spridning av konflikter. Vi är politiskt allierade i EU. Ofta så skippar man det där med militärt i alliansfria, men det stämmer inte. Vi är politiskt allierade i EU. Neutralitet är bortskrivet som möjlig handlingslinje för Sverige i händelse av konflikt i närområdet. Så egentligen kan man säga att Sverige är idag ett land som driver en solidarisk säkerhetspolitik som för närvarande inte är med i militär allians. Och det är därför som jag menar att NATO-medlemskap vore ett logiskt nästa steg på detta. Både mitt inriktningsbeslut för försvaret 2009 och Peter Hultqvist 2015 bygger på att Sverige försvaras enskilt och tillsammans med andra länder. Och försvarspolitiken utgår från att Sverige är ett land som ger och tar militärt stöd. Problemet som har kommit nu, senaste tiden egentligen, det är att säkerhetspolitiken utesluter att detta ska garantera Sverige genom NATO-medlemskap. När man börjar säga att Sverige ska inte gå med i NATO. Så länge man ingenting sa om det, då fanns det möjlighet att de här två trådarna skulle löpa ihop genom framtida beslut. Men när man säger att vi ska inte gå med och när man lägger till handlingsfrihet, ja, då börjar man urholka trovärdigheten i solidaritetspolitiken.
Och det stöd Sverige berättar att ge andra, det är också det stöd som Sverige kan komma att få från andra. Så börjar andra tveka på om vi är solidariska eller om vi ska ha handlingsfrihet för att eventuellt ställa oss ensamma. Då urholkas hela grunden för den nuvarande säkerhetspolitiken. Så jag tycker det är problematiskt, kan jag säga. Och jag noterar också i boken att regeringen ändrade beskrivningen av Sveriges säkerhetspolitiska linje 4 gånger. Först, i den första regeringsförklaringen, hösten man tillträdde. I den första utrikesdeklarationen, januari-februari 15. I den andra regeringsförklaringen, hösten 15. Och i den andra utrikesdeklarationen som kom då i påföljande år i januari-februari någon gång. Det är inte samma formuleringar. Och det kanske man kunde leva med om du hade förklarat varför de ändrades. Och vad ändringarna syftade till att åskådliggöra. Men så är inte fallet. Man säger till exempel att den militära alliansfriheten tjänar oss väl. Då visar ju att 2002 så hade den tjänat oss väl. Alltså vi hade en tillbakablickande formulering redan 2002. Nu är den plötsligt på banan. Vi vet inte varför. Och det säger att det bidrar till aktivt ansvarstagande men inte hur. Eller stabilitet i närområdet. Men grannländerna säger till exempel i Baltikum att svensk NATO-medlemskap vore bra för stabiliteten i närområdet. Så här, redan här finns ett antal, tycker jag, seriösa frågor att diskutera. Hur och på vilket sätt skulle det vara så att den tjänar oss väl? Så då landar jag i de här slutsatserna egentligen. Om man ska sammanfatta en bok på 230 sidor på 10 minuter. Så det första är att när vi nu är i en situation där den europeiska säkerhetsordningen utmanas så tydligt av Ryssland. Och den består i sin grund av organisationer, EU och NATO, Europarådet, OSSE. Den består av internationella avtal, nedrustningsavtal, till exempel rustningskontrollsavtal. Den består också av normer och värderingar, synen på demokrati, mänskliga rättigheter och sådana saker. Men när man utmanar den så tydligt, då har Sverige ett ansvar att se till att stärka den. Det är det enda rimliga svaret när den utmanas. Och det vi kan göra då, det är att gå med i säkerhetsordningens alla delar utan reservationer, det vill säga medlemskap i NATO. Och när Västeuropas enighet hotas, vi har haft Brexit till exempel, då måste vi stärka Europapolitiken. Och varje gång ett frågetecken reses så måste frågan besvaras. Och självfallet är det då så att ett frågetecken är det här jag visade i Östersjöregionen, skillnaden mellan partner och medlemmar i NATO. Att försvaret inte kan samordnas i regionen, att det blir en politisk fråga i den enskilda situationen när man uppträder tillsammans. Det kan vi ändra. Vi kan rätta ut säkerhetspolitiska frågetecken i Östersjöregionen genom att gå med också i artikel 5. Relationen till USA, där jag är fullkomligt enig med Peter Hultqvist, är jätteviktig. Har alltid varit jätteviktig för Sveriges säkerhet, kommer så att förbli. Men uttrycket för den transatlantiska länken som vi båda är för, det är NATO. Det är organisationen som är till just för detta. Och därför tycker jag det är svårt att stå utanför NATO när man, som jag tycker, att den transatlantiska länken är grundläggande för vår säkerhet. Jag har pratat en del, om en kort för att vara med ändå, om Östersjöområdets säkerhet. Och den säkerhetspolitiska fragmentering som idag finns. Och hur den militärteknologiska utvecklingen gör att strategiskt djup förändrar vår syn på länders storlek och avstånd och så. Och såklart, man kan inte göra en sån här föredrag utan landa i det viktigaste. Att gå med i NATO vore det enskilt mest krigsavhållande och säkerhetsstärkande åtgärd som Sverige skulle kunna göra. Att ett angrepp på Sverige skulle vara samma som angrepp på 28 andra länder inklusive supermakten USA. Det går inte att komma ifrån att NATO har levererat säkerhet för Västeuropa i snart 70 år. Genom kalla kriget, agerade under Balkankrigen, under en period när Europa hotades av att länder som Afghanistan föll sönder exempelvis. Och nu återigen är NATO verktyget för vår säkerhet när det territoriella hotet har återkommit. Och då är det så att just nu håller Europa på att formera sig för att möta det här hotet som har uppstått. Och då menar jag att det rimliga för Sverige vore att vara med i alla dess delar i hanteringen av det och kunna också forma. NATO har ju två utmaningar samtidigt, märk väl. Det ena är sönderfallet kring de södra gränserna.
Syrien och Nordafrika exempelvis, men också det som sker just nu i Östersjöområdet och Ryssland. För en bra balans är det viktigt att kunna vara med och tala för sin sak och också kunna rösta för den. Jag stannar där, Andreas. Tack. Tack så mycket, Sten. Då tänkte jag, låter vi Sten få vila stämman i några minuter och lyssna på panelen. Ni kan komma upp alla fyra, tror jag. Och så tänkte jag be Stefan inleda lite kort här, som ju då har skrivit förord i boken bland annat. Varsågod. Bra, tackar så mycket. Gott folk, jag vill börja med att tacka Sten för möjligheten och äran att vara här idag, att få skriva förord där vi jobbar ihop ett par år som försvarsministrar och hade jättebra samarbete, och det samarbete fortsätter bevisligen. Jag måste också säga, Lena, var är du? Jättekul att se dig också. Där är du. Vi var kulturministerkollegor i 4 år. Kul att se dig också här. Bästa vänner, jag kommer från ett land som anses ha en ganska utmanande geopolitisk situation. Och också en ödesmättad historia med sin östra granne. När vår förra utrikesminister Pertti Paasio, socialdemokrat, 1991 besökte Washington strax före Sovjetunionens kollaps, fick han en så kallad besvärlig fråga av en journalist. Frågan lydde: herr utrikesminister, är det inte horrible att ni har en 1300 kilometer gemensam gräns med östra granne? Paasio svarade att förstås kunde man anse att det är horrible, men i Finland tycker vi det skulle vara even more horrible om vi inte hade en gemensam 1300 kilometers gräns med vår östra granne. Det om geopolitiken och geografin. Jag har själv länge ansett att Finland och Sverige bör bli medlemmar i NATO. Det har att skaffa med många olika skäl som har vuxit fram under årens lopp. Vissa saker har aldrig förändrats, vissa element har blivit starkare. Jag ska gå in på dem alldeles kort. För det första argumentet anser jag är tämligen pragmatiskt. Ett litet land som Finland och Sverige hör hemma vid alla de europeiska och internationella bord där var vi kan bli medlemmar, där var beslut fattas som ändå angår oss, men där vi inte har säte och stämma om vi inte är fullvärdiga medlemmar. Därför ska vi sträva till det internationella övernationella beslutfattandets kärnor, och i det här sammanhanget hör EU hemma, i det här sammanhanget hör också NATO-medlemskap hemma. För det andra, och det här är kanske mer en finländsk vinkel, skulle NATO-medlemskap vara en fullständigt logisk konsekvens och fortsättning på den utrikespolitik och säkerhetspolitik som vi har fört efter andra världskriget. Och då ska vi komma ihåg att vi förde en hårfin balansgång mellan å ena sidan att hålla hyggliga relationer till Moskva, också under det kalla kriget, kanske framförallt under det kalla kriget, men samtidigt målmedvetet orientera Finland mot det västliga väderstrecket. Nordiska rådet 1955 var den första milstolpen. Finn-EFTA-avtal 1961. Frihandelsavtal med EEC 1974. Europarådsmedlemskapet 1989. EG-EU 1995. Euron 2002. Och nu begår vi en debatt om vår säkerhetspolitiska orientering. I den här kontexten är det alldeles logiskt att vi också tar steget fullt ut till NATO. För det tredje, i dagens geopolitiska situation, där vi har en ny situation, dessvärre en sämre sådan än tidigare kring Östersjön, där vi har beskådat Rysslands kleptokrati på Krim, och i östra Ukraina pågår det aktiviteter, vi har en höjd retorisk volym, vapenskrammel och annat kring Östersjön som vi trodde att vi hade blivit kvitt, men som tyvärr igen finns där. Så skulle i den här situationen på sikt och kanske också på kort sikt skapar den nuvarande situationen med Finland och Sverige utanför NATO ett säkerhetspolitiskt vakuum i norra Europa. Och detta vakuum kan vi själva fylla genom att gå med i NATO. För det fjärde, man ska teckna brandförsäkring så länge som villan ännu inte står i ljusan låga. Sen är det för sent. Och därför är det helt klart att NATO-medlemskap innebär en avgörande skillnad
jämfört med den nuvarande situationen. Vi är nära NATO på många olika sätt, jag ska strax komma in på det. Men vi är inte medlemmar och har inte tillgång till de säkerhetsgarantier ömsesidiga som artikel 5 innebär. Det är en väsentlig skillnad. Antingen är man med eller sen är man inte med. För det femte, Finland och Sverige är redan nu jättenära NATO. Och det visar också Sten i sin bok på ett mycket tydligt sätt. Vi har systematiskt orienterat oss mot NATO. Vi är partnerskapsländer sedan 1994. Vi har till och med fördjupat partnerskap, enhanced opportunities. Vi har kompatibelt försvarsmaterial. Vi har gemensamma militärövningar. Vi har personer placerade i NATOs strukturer. Vi har tjänstemannautbyte. I praktiska termer, skulle ett medlemskap för exempelvis Finland vara ungefär lika dramatiskt som när en tax sätter sig. Rörelsen är mycket obetydlig. Men i termer av säkerhet så skulle vi få artikel 5, och där är skillnaden enorm. När vår utrikesminister Timo Soini träffade sin ryska kollega Lavrov i Moskva i mitten av juni hade de en intressant diskussion, och under presskonferensen sa Lavrov någonting kanske föga nytt, men i varje fall intressant ur hans mun. Och det var tal om huruvida Ryssland utgör ett hot eller inte. Han sa att Ryssland skulle aldrig anfalla ett NATO-land. Men han sa ingenting om militärt alliansfria länder. Kanske var det en Freudian slip, men intressant att notera. Vi har en säkerhetspolitisk debatt i Finland som har gått in på lite nya varv. Och intressant nog så är det egentligen regeringsbeställda utredningar som har satt fart på debatten. I regeringens säkerhetspolitiska redogörelse från början av juni, en regeringsbeställd NATO-rapport, en oberoende NATO-rapport men utgiven med utrikesministeriets logga, och där Mats Bergqvist förtjänstfullt har medverkat. Och till slut utrikespolitiska institutets rapport som kom ut i förrgår, och det här UPI befinner sig alltså hierarkiskt under riksdagen. Förs i alla tre dokument en mycket ärlig, uppriktig, kanske också lite brutal analys av Ryssland. Men alltså med andra ord realistisk analys av vad Ryssland är idag. Det utmynnar i slutsatsen att vi har en oberäknelig granne. En granne som inte skyr några som helst medel för att framhäva sina egna maktpolitiska syften. Och att situationen kring Östersjön har förändrats på ett radikalt sätt. Av den här analysen, som det här var alltså bara ett litet fragment av, är åtminstone min slutsats mycket klar. Och det är det att Finland, för att säkra sina säkerhetspolitiska intressen på längre sikt, bör teckna denna brandförsäkring och gå med i NATO. Vi ska alltid fatta våra egna beslut. Och det betyder också det att en risk för rysk påverkan av en opinionsbildning, till exempel inför en folkomröstning, ser det som en risk. Vi måste vara mycket tydliga med vad vi själva vill och fatta våra riktigt egna beslut. Det handlar om att maximera vår nationella säkerhetspolitiska trygghet på längre sikt. Och vi har våra redskap i egna händer. Det handlar bara om att föra en sån debatt, en folklig debatt, en faktasökande debatt, en mindre emotionell debatt, där, precis som Stens bok egentligen, ett alldeles utmärkt exempel på, fakta talar för sig själv. Utgående från en sån här debatt så hoppas jag att Finland och Sverige så snart som möjligt, hand i hand, kan ansluta sig till denna värdegemenskap med fyra bokstäver, NATO. Tack så mycket, Stefan. Kan du bara säga någonting jättekort som en jämförelse med Sverige? I Sverige har vi ju ett läge nu där alla borgerliga partier är förespråkare för medlemskap. Så var det ju inte för särskilt länge sedan, men nu har det blivit en vänster-höger-fråga. Hur är det motsvarande läge i Finland? Vilka partier står bakom ett medlemskap? Vi har 8 riksdagspartier och 2 av dem är uttalat för NATO. Det är våra moderater, det vill säga samlingspartiet, sedan några år tillbaka. Och sen dessbättre också mitt parti, Svenska Folkpartiet, sen juni i år, då vi på partistämman slog fast att vår vision är att Finland och Sverige år 2025 är medlemmar i NATO.
alla övriga partier har mer eller mindre anemiska eller negativa ståndpunkter i landet NATO. Tack så mycket. Nu tänkte jag be Sven-Olof dela med sig några ord. Tack så mycket. Och först tack Sten. Mycket hedrande att få komma hit och tala på din boklaunch. Och det är verkligen en både viktig, välskriven och intressant bok som du lägger fram idag. Jag har fått glädjen att läsa den i förväg. Och tajmingen kunde ju inte vara bättre. I söndags träffades president Niinistö och Stefan Löfven på Hapsund. Och en av punkterna som president Niinistö hade satt upp, har du sagt mig, var just de två NATO-utredningarna. Så det visar att också på högsta nivå är detta av mycket stort intresse. Den 9 september, inte den 8 som många har sagt, så kommer Christer Bringéus utredning. Och jag tror att det finns en del hanteringsångest i utrikesdepartementet om hur den ska hanteras. I chefsmötet i förra veckan så diskuterades den finska NATO-rapporten, men ingenting om den svenska. Mats var där och talade. Och i övrigt så talar man om bred säkerhetspolitik, inte om militär säkerhetspolitik, med Mats som undantag. Ska man inte förakta och diskutera bred säkerhetspolitik, men i dagens värld så är man lite förundrad över att inte det som händer i vårt grannområde kan vara av intresse att diskutera på chefsmötet. Boken tycker jag fyller ett hål vad gäller den historiska dokumentationen över debatt och beslut som har tagits. Ett som jag tyckte var mycket intressant, som jag faktiskt hade glömt bort, kanske för att jag var lite för ung då, var avsnittet om när vi avskaffade optionen med kärnvapen i Sverige. Hur vi då i försvarsberedning 65 och i beslut 68 gjorde klart att detta kunde vi göra uteslutande av det skäl att vi befann oss under amerikansk kärnvapenparaply. Frågar man regeringen idag om vi befinner oss under ett amerikanskt kärnvapenparaply så är entusiasmen mycket måttlig. I huvudsak så anser man att vår moraliskt högstående politik skyddar oss mot ett kärnvapenutpressning eller ett kärnvapenhot. Nu talar ju Biden mycket generöst om svenska relationer till Sverige och Baltikum. Och gick relativt långt, så vissa uppfattar detta som en åtminstone muntlig säkerhetsgaranti. Nu tycker jag väl kanske ändå att återigen som Sten gör klart i sin genomgång av argumentationen med Åsa Lindenstam att problemet är att det här är då bara en pappersgaranti. Vad vi behöver är ju förberedelser, planering, att det är genomtänkt, eventuellt förhandslagring av materiel etc. Därför att det fungerar konfliktavskräckande. Vi står ju nämligen inför den situationen att skulle det bli ett ryskt hot mot Baltikum, om Putin mot förmodan, låt mig säga det, beslutar sig för att ta över Baltikum, då börjar han med att ta Gotland. Sen installerar man sina luftvärnsrobotar där. Sen är Östersjön avstängd. Sen kan han göra vad han vill i Baltikum. Sen måste då naturligtvis USA mobilisera, ungefär som i Desert Storm, tar några veckor. Skeppar in genom Göteborg, sannolikt. Och detta är alltså den stora nyheten och skillnaden. Sverige är i första stridslinjen i den här situationen. Inte Finland, som det alltid har varit. Och därför är vi utsatta för en helt ny situation. Och detta kan vi avvärja just genom att vara med i NATO. Då kan inte Ryssland fundera på att ta över Gotland och på det sättet gå vidare. Och därför menar jag att det viktiga med ett NATO-medlemskap är inte brandförsäkringen, även om den är viktig också. Det har Åsa Lindstam en poäng, de hinner inte fram i tid, men det är konfliktavvärjande. Risken för konflikt minskar påtagligt. En annan viktig poäng är, som Sten lyfter fram, är att hela EU-debatten fram till 26 oktober 1990 påminner om NATO-debatten. Dilemmat, menar jag, är att jag betvivlar att vi kan ha samma form av resultat av två skäl. Det ena är att skulle Stefan Löfven göra vad Ingvar Carlsson gjorde, nämligen säga nu ska vi gå med i NATO från en dag till en annan, då spricker hans parti. Och det andra är att jag tror att Thomas Ilves kan ha en liten poäng när han säger att idag hade Estland inte kommit in i NATO. Det gick bra 2004 för då fanns det inget hot. Men idag skulle Estland inte komma in i NATO. Nu tror jag kanske ändå att Sverige är så pass viktigt för NATO så att också i en mycket spänd situation skulle vi komma in. Men det återstår att se. Det är betydligt mer knepigt.
En annan poäng som Sten tar upp och som jag tycker är värd att diskutera mycket mer i Sverige, det är den här ryska strategin med escalate to de-escalate, som han funderade på redan i Krim. Därför att han anser att Västeuropa är så svaga i ryggraden, så smäller han av ett taktiskt kärnvapen så lägger vi oss platt. Och att det bara det tänkandet finns visar hur farlig situationen är. Sen uppskattar jag mycket den pedagogiska genomgången av artiklarna 5 och 42.7. 42.7 är motparten till artikel 5 i Lissabonfördraget. Och det intressanta som Sten visar är ju att artikel 42.7 är ju egentligen betydligt längre gående än artikel 5. Där görs det klart att vi är skyldiga, alla EU-medlemmar är skyldiga vid anfall på ett annat EU-land, att med alla tillbudstående medel ingripa på den attackerade landets sida. Medan i artikel 5 så sägs det att varje medlemsstat ska agera på det sätt som den finner lämpligt. Alltså betydligt svårare. Skillnaden är ju återigen att är man med i NATO så förbereder man för en konflikt och har övat tillsammans och har förhandslagen och så vidare. Sen pekar Sten också på hur Ryssland har brutit mot FN-stadgans anda igen och igen. Det jag saknar där är att det är ändå värre än så. Därför att i Europa har vi gått betydligt längre än globalt när det gäller en regelstyrd säkerhetspolitik. ESK-stadgan, slutakten från 75, går oerhört långt i att garantera territoriell integritet etc. Paris-stadgan från 1990, samma. Budapest-memorandet som kom till efter att Ukraina, Vitryssland, Kazakstan avväpnades av kärnvapen, går oerhört långt i att garantera dessa staters territoriella integritet. Och det gjorde Lavrov då när man gick in och knyckte Krim och tog en del av östra Ukraina. Att då tweetade han att Budapest memorandum, det handlar bara om kärnvapen. Han gjorde misstaget, och det var väl en kollega som hjälpte honom, att han bifogade själva Budapest memorandum i sitt tweet. Och där kan man se att så är det inte alls. Det går mycket, mycket längre just med att garantera territoriell integritet etc. Det är också en viktig genomgång att se på hur Ryssland utvecklas. Jag tycker det är en av de viktiga poängerna som Sten har som gör just det som förklarar just hur farlig situationen är att Ryssland blir både starkare och svagare. Starkare militärt, svagare ekonomiskt. Och det är därför det är ganska lätt att se scenarier där Putin känner sig så hotad att han vill samla folket bakom en utrikespolitisk aktion. Också ett argument som jag tycker är viktigt att understryka när jag talar med finska kollegor, det är att i Finland, du får rätta mig om jag har fel, är man inte alls road av att vi säger att ja, vi ska inte gå med i NATO utan Finland, men vi ska inte gå med i NATO. Därför att Finland har en NATO-motion. Även om man inte tänker använda den så har man en NATO-option. Och det finns en tanke bakom detta. Nämligen att de österut ska veta att det kan bli så. Och så undergräver vi den. Men säga att nej, vi går inte med utan Finland och vi ska inte gå med. Överhuvudtaget som jag förstår det är man i Finland mycket måttligt road av att vi när vi diskuterar NATO pratar om Finland. Vi ska prata om Sverige. Tyvärr är det ju så bland många av neutralitetsnostalgikerna och de som vill stå fast vid vår alliansfrihet, det heter ju som du säger Sten, militär alliansfrihet, att det är lite grann som de här afrikanska aporna. Hör ingenting, ser ingenting, säger ingenting. Man tar inte argument. Och det är ju ett dilemma. Det gäller ju att man får upp den här debatten på bordet. En högt uppsatt person som har läst en del av de här papperna nu konstaterar att nu återstår folkbildningen. Vi börjar högst upp i Arvfurstens palats. Överhuvudtaget så när det här diskuteras så noterade en annan kollega sa att ja, Bertelmans utredning, Thomas Bertelman som har gjort en motsvarande utredning tidigare, det var ett milt laxativ i NATO-debatten. Men Christer Bringéus utredning, det är rena lavemangen. Frågan är då om vi ska placera in Sten, som jag underlåter att göra det i det här sammanhanget. Den är bra nog i sig själv. Tack så mycket. Tack så mycket. Bara en kort följdfråga med din erfarenhet från diplomatkretsar och så. Hur angelägna är man från NATOs sida med svensk medlemskap? Hur viktigt är Sverige från det perspektivet? Ja, så har det förändrats över tid?
Ja, det tror jag att det har gjort. Jag tror att det, just att Baltikum är medlemmar i NATO gör svensk NATO-medlemskap betydligt viktigare. Och man kan ju ofta få det svar som man önskar. Det är ju artiga personer, alla de här, framförallt diplomater. Men talar man lite mellan skål och vägg så blir ju ofta svaret att Sverige är ett svart hål i försvaret av Baltikum. Bra. Då tänkte jag vända mig till våra ledarskribenter. Och vidare säger att han får alltid vara sist. Jag vill inte spräcka den sviten, så jag låter Anna börja. I alla fall, Anna, varsågod. Ja, men då kör jag på. Jag tänkte, eftersom vi är ju rörande eniga alla som har pratat här, så tänkte jag försöka ta upp de bästa motargumenten då, eftersom vi inte har någon motdebattör här, och pröva dem. Kan man börja med det här som du var inne på lite? Man skulle nästan kunna säga att vi är ju nästan med Biden. Man kan ju uppfatta Biden som att han gav någon form av försvarsgarantier. Att, inte minst de här krigsspelen som har spelats visar ju för alla att Sverige är helt avgörande för USAs försvar av Baltikum. Man kommer, det första som kommer hända i sånt läge är att man ringer Stockholm och säger att vi vill ha svenskt luftrum. Vi vill ha tillgång till svenska flygbaser. Och eftersom inte Sverige något fungerande luftvärn så kommer man då behöva sätta dit Patriot-missiler. Och allt det här diskuterar man uppenbarligen med Peter Hultqvist. Och man har en ganska god samsyn kring hur det hela ska hanteras i skarpt läge, kan man då tycka. Så ja, varför NATO om vi ändå har den bästa av försäkringar, nämligen USA? Mot det kan man då säga dels det som du var inne på, Sven-Olof, att man kan inte planera det här fullt ut, även om vi nu har ett värdlovsavtal och det kanske pågår planering som vi inte känner till, men det är definitivt en svaghet. Man kan också fråga vad en försvarsgaranti är värd när den inte är kodifierad. Vad händer med nästa president om det nu ens finns en sån här försvarsplanering eller försvarsgaranti i någon form? Vad är beständigheten i den? Det kommer också vara så naturligtvis att i ett sånt scenario så är ju inte försvaret av Sverige som är i centrum. Då är det försvaret av Baltikum, och försvaret av Sverige kommer i andra hand. Man kommer se till att i sådana fall, i ett sånt osannolikt läge, men ändå, det är de tankarna man måste tänka, att se till att försvaret av Baltikum fungerar från Sverige. Det är det huvudintresset. Och man kan ju också naturligtvis fråga, varför skulle det vara bättre att Sverige är i nära allians ensamt med USA, en bilateral allians, än med NATO tillsammans med andra EU-länder, som det ju i mångt och mycket är. Motargumentet som jag då kan tycka är intressant är med Finland då. Jag tycker att det finns tecken på, och många med mig, att Finland nu har hamnat under förnyad press. Inte minst på grund av den här utlösta flyktingkrisen som FSB utlöste i norra Finland, som vi inte har uppmärksammat tillräckligt mycket i Sverige. Det här ledde då till ett möte mellan Putin och Niinistö, och man vet inte riktigt vad som sades där, mer än att flyktingpressen upphörde omedelbart. Detta ska nu omförhandlas, den här dealen, igen i oktober. Man har sett till, smart från rysk sida, att det här ska väl ske, så vitt jag förstår, med 6 månaders mellanrum. Frågan är, vilka handlingsalternativ har Finland i dagsläget? Om vi driver på här nu, hur pressat är Finland? Och vi har också nya situationer, som Sven-Olof var inne på, att Finland är traditionellt naturligtvis det mest utsatta landet, men i de scenarier som man ser så är det snarast Sverige som omedelbart kommer i åtanke. Man kan faktiskt tänka ett scenario där Finland hamnar utanför en konflikt. Divergerar vi nu och är det farligt? Det skulle kunna vara ett motargument mot NATO och säga att det är bättre att vi nu smusslar med USA istället. Jag fick dock lite... när vi pratade om detta igår så sa du att Finland sannolikt skulle gå med omedelbart om Sverige går med. Så att den här risken för att vi hamnar på olika sidor här är minimal i praktiken. Så det får väl för mig ett betryggande svar på den frågan. Trump då? Ja, det är klart att Trump är ett motargument mot NATO, men det är kanske än mer ett motargument för att vi då ska vara ensidigt beroende av USA, som ju är den linje vi nu har byggt upp. Turkiet. Det är inte roligt att Turkiet är medlem med den utveckling som vi har, naturligtvis. Det kan också vara ett bra motargument. Men då måste man väl i konsekvensens namn säga att alla EU
närmande till Turkiet framstår ju då som fullständigt bizarra, eftersom EU, där polar vi suveränitet ihop. Det handlar om mänskliga rättigheter, demokrati. Turkiet skulle bli en av Europas viktigaste makter. Att vi ens har pratat om EU-medlemskap och från svensk sida har drivit detta blir ju bizarrt om vi har Turkiet som motargument för att vi ska kunna gå med i NATO. Sista argumentet då, som ju kanske är det mest vanliga i Sverige, det är att Putin skulle bli utom sig. Det skulle bli farligt, ohanterligt. Och det är mycket talar för att under beslutsperioden så skulle han Kreml skulle försöka på alla möjliga sätt naturligtvis att destabilisera opinionen i Sverige och Finland och försöka kullkasta ett sånt här en NATO-anslutning. Så det kan bli rocky ride lite grann. Det får man nog kanske räkna med, men i längden så ser det som tvärtom stabiliserande. Och under den här debatten så finns ju det här vad man kallar för avspänning mot avskräckning. På engelska deterrence detente. Hur ser man på säkerhet i den här regionen? Är det så att avspänning, att vi backar lite, skapar ökad säkerhet? Det skulle man kalla för Wallström-linjen i regeringen. Det hör man då i hur de resonerar. Det är väldigt det är bra för avspänningen att vi är alliansfria. Den andra linjen då, deterrence-linjen, är ju att förutsägbarhet, hög tröskeleffekt är konfliktundvikande. Och jag tycker själv att den linjen är den fullt begripliga. Vet Ryssland att NATO kommer att försvara sig självt, och är Sverige ett NATO-land, Finland ett NATO-land, då blir allting väldigt förutsägbart. Putin är inte så suicidal att han ger sig in i någonting sånt. Det är osäkerhet som skapar konfliktpotential. Och det är därför som det är så oerhört farligt när Trump till exempel går ut och säger att det här med artikel 5 eller Baltikum, det är sånt som skapar konfliktrisk i vår region. Så avspänningsargumentet tror jag är väldigt intuitivt suggestivt för svensk opinion. Att, ja, men det låter väl bra, vi backar lite, han verkar behöva lite mer utrymme här. Kanske inte USA ska komma med och förstärka försvaret här i Europa som de gör nu, för det kanske ändå eskalerar och sådär. Men det är ju just det där, när det blir osäkert. Hur är det med Baltikum? Är de försvarade eller inte? Och vad skulle hända med Sverige? Är vi med och försvarar eller är vi inte med? Det är allt sånt här som man försöker använda sig av, och när osäkerheten blir så stor att Ryssland kan tänka sig att det faktiskt inte blir något försvar av Baltikum till exempel. Det är då någonting skulle kunna hända. För då får man naturligtvis en enorm signalverkan. Artikel 5 fungerar inte. Det är hela säkerhetsordningen i Europa och även för andra av USAs allierade skulle naturligtvis falla som en dominobrickor över hela världen. Och det skulle naturligtvis kunna vara väldigt lockande för Putin att åstadkomma någonting sånt. Men jag tror inte han skulle göra någonting så länge tröskeleffekten är tydlig och det finns en förutsägbarhet. Så det är mina motargument mot de bästa argumenten mot NATO. Men som framgår så är jag övertygad. Anhängare. Tack så jättemycket för. Jag tänkte att ni andra ska få plocka upp några av andras trådar. Sen bara en jättekort följdfråga till dig innan vi släpper in vidare. Delar du Stens beskrivning av att debatten har mognat och att den nu består av vettiga personer som resonerar sakligt med sig själva, som du gjorde precis? Har vi mindre av de här känsloargumenten som var tidigare? Har du samma bild? Jag är inte fullt lika optimistisk, därför jag tycker att i regeringen så finns de här två linjerna. Om man säger deterrence, detente, de finns representerade inom den här regeringen. Och när Löfven har varit ute och pratat buffert och geografiskt fria ytor, eller när man hör Wallström prata om betydelsen av alliansfrihet för avspänning, då är det en tydlig, skulle jag säga då, snart återgång till neutralitetsresonemangen. Medan man aldrig hör Hultqvist prata i de termer. För jag skulle säga att han är en entydig förespråkare av den andra doktrinen, nämligen att avskräckning är bra. Det är bra att amerikanerna är närvarande, det är bra med övningar, det är bra att ryssarna förstår att här går gränsen. Så det här går igenom regeringen, menar jag. Så jag är inte fullt lika optimistisk om att vi har tagit oss över till de praktiska argumenten, om man säger. Tack så mycket. Nu vidare din tur. Ja, först av allt, stort tack till Sten som har tagit sig tid och ork och besvär att skriva den här boken. Jag har själv skrivit ett gäng böcker under årens lopp och det är slitsamt. Man sitter där med sidan 1, sidan 2, sidan 3
och veta att ingenting det jag skriver nu kommer vara med i den färdiga boken, utan man får hålla på och nöta och nöta. Och det är jättebra. Dessvärre kommer den inte ha någon betydelse alls. I det korta perspektivet. För det är liksom så det fungerar. Va? Jag ska ge mig in på något så drastiskt. Och det gör jag eftersom du själv jämför med EG-EU-debatten i din bok. Så att, vad det handlar om det är att tiden måste vara mogen, som Andreas har talat om också. Och det vet man aldrig när den är. Jag vet, jag talar mycket med Gunnar Axén, riksdagsledamoten för detta och för Moderaterna från Norrköping, som var ordförande i socialförsäkringsutredningen, som satt länge. Också det arbetet i det korta perspektivet är ju tämligen meningslöst. Ingen kommer lyfta ett finger och bry sig om. Jag menar, det är mycket genomtänkta, man har analyserat hela socialförsäkringsutredningen. Men den dagen det finns majoriteter eller någon politisk ledare, eller det är verkligen akut att behöva göra någonting, så finns det alltså material. Då finns det kunskaper, det finns forskning, det finns underbyggt alltså för väldigt starka sakliga argument. Och också hur man bör göra och sådana saker. Och din bok, jag tycker den är, alltså den håller verkligen vad din introduktion lovade här. Alltså den, en argumentering i sak. Och den är kunskapsfylld. Jag har lärt mig massor. Det här är inte, jag är ingen säkerhetspolitisk räv. Snarare en slags andung eller något sånt där. Och mycket lärorikt. Men alltså i det här perspektivet nu så, jag bedömer inte tiden som mogen. Ett annat exempel är ju kärnkraften. Det kanske upprör olika åsikter och stämningar i publiken, men jag tar ändå risken. Så att jag betraktar ändå den frågan som klar. Alltså efter 40 år på något vis, alltså kärnkraft och energi. Det vill säga man har fått Miljöpartiet, Moderaterna, Sossarna, Vattenfall, E.ON, allihopa de här stora säger, så här gör vi, det är ingen fara, och det är väldigt många starka sakliga argument. Alltså som finns i den. Sen kan man värdera saker och ting olika, men det finns där. Och man kan komma överens, man kan stänga boken efter skyttegravskrig som har pågått i 40 år. Och jag tror det kommer att ske när det gäller NATO-frågan också. Och när de sakliga argumenten väl så här, dominerar och det här ideologiska, religiösa tungotalandet får retirera, då nöts det ändå fram en hållning och linjer. Och jag tror alltså, inte på kort sikt, men att 1-2-3 att en socialdemokratisk statsminister skulle kunna säga nu skiter vi det här. Nu skickar vi in en ansökan. Jag tror inte det skulle spräcka så värst många partier, det tror jag inte. Men oron finns där, och det blir ändå mina avslutningsord, att som jag känner socialdemokratin så är det ändå så att man känner sig något alltså på reträtt sedan ganska länge. Det vill säga många av de frågorna som nu har blivit etablerade i politiken, de kommer inte från socialdemokratin, utan det är inte hemmaplansfrågor. Och hela det här med valfrihet, välfärdsföretagande och allt det här som är så stort, eller ta själva EU-medlemskapet. Jag är uppväxt i SSU, ungdomsförbundet. Där beskrevs EG och EU som liksom helvetet på jorden. Där katolska kapitalister styrde, och det var liksom ingenting för oss. Väldigt hård indoktrinering, och pang så var vi med i en folkomröstning. Det är helt osannolikt. Helt osannolikt. Jag kommer aldrig, tror jag, om inte NATO-frågan här nu, få vara med om något så överraskande stort som den saken. Och ett väldigt starkt argument, det är som du för fram, Stefan, här, och som är liksom var bärande i hela den socialdemokratiska ja-sidan, alltså på, när vi talar om EG och EU, att finns det något bord där viktiga saker diskuteras och beslutas, så ska vi vara med där. För demokratins skull och för att värna de svenska intressena. Och det är ett väldigt starkt argument, alltså som jag känner, så fort du säger det så känner jag liksom partigängargenerna, de socialdemokratiska. Alltså det är ett väldigt starkt argument som jag är uppväxt och som jag är van att argumentera. Och det har dessutom fördelen av att vara sant. Tack. Ja. Tack så mycket vidare. Jag tror att Sten får komma upp nu. Nu har det sagts många olika saker här. Vill du ha några direkta kommentarer?
Ja, kanske någon. Jag håller ju helt med, annars kan vi hitta bilden på det. Du sa att det går en splittring genom regeringen. Den här bilden försöker visa precis det, att försvarspolitiken utgår ju från att Sverige ger och tar emot militärt stöd i allra bredast politiska enighet. Men så kommer då en säkerhetspolitik som börjar använda värdeorden från neutralitetspolitikens dagar. Med handlingsfrihet till exempel, som då sänder en signal till omvärlden att ja, är vi solidariska, är vi det inte. Så. Och det har inte förklarats. Och min tolkning av att regeringen faktiskt ändrade beskrivningen av den säkerhetspolitiska linjen 4 gånger. Under det första, ja, de 4 gånger av 4 möjliga skulle jag säga. Förutom man ser referenser till vad man har sagt i tidningar och så. Det är just detta som du säger, att det finns 2 linjer. Men jag tror i alla fall att har man väl släppt det principiella och gått till det praktiska, då är det väldigt svårt att gå tillbaka igen. För då kan man börja utvärdera det här med hur snabbt är NATO en konflikts inledning. Skulle Norge och Danmark agera snabbare som enskilda länder med Sverige än som NATO-medlemmar utan att veta att USA finns i ryggen? Nej, kanske inte. Det blir utvärderingsbart. Sen tycker jag man ska minnas också vidare, och det här är ingen rolig påminnelse, att en förutsättning för omsvängningen i EU-frågan, det var att vi ställdes inför en mycket, mycket allvarlig ekonomisk kris. Så det var inte bara egen vilja, det var också någon form av tvång, omvärldstvång, som ledde fram till den omsvängningen. Min oro nu, och det skriver jag uttryckligen i boken, det är att vi ska hamna i en situation där säkerhetspolitiken synas av större händelser i Europa. Som gör att vi tittar på det här och konstaterar att det här räcker inte. Nu måste vi göra mer. Och då får vi en väldigt snabb omsvängning av nödtvång. Det vore bättre om vi fick det här du är inne på, en utnötande debatt där många skriver böcker och vi har såna här seminarier och sakta men säkert så tränger frågan ut. Det vore mycket bättre, det är att föredra. Men då måste andra vilja delta i den diskussionen på allvar också. Jag är mycket bekymrad över hur den säkerhetspolitiska utvecklingen ser ut just nu i Europa. Alldeles omedelbart nu är det Ukraina man tänker på. Men jag ser inte riktigt vad som kan reversera den utveckling som just nu sker. Möjligen kan den begränsas, men reverseras tror jag kommer dröja länge. Och gå tillbaka till någon slags samarbetstillstånd. Där finns en möjlig parallell med omsvängning i EU-frågan som jag hoppas vi aldrig kommer uppleva. Jag vill hellre ha det här långsamma, resonerande, utredande än motsatsen. Jag bara frågar dig vidare. Har du samma bild som Anna av skiljningarna inom regeringen och inom Socialdemokraterna? Jag har faktiskt ingen aning vad som ligger bakom de här skrivningarna. Jag tror en del kan man lägga på amatörismens altare. Jag menar, man ska komma ihåg att man varit borta från regeringen väldigt, väldigt länge. Och från statsministern neråt så var det rookies i stort sett hela gänget från början. Sen att det här om Margot Wallström och Peter Hultqvist representerar lite olika skolor i den här frågan. Det är väl ingen hemlighet. Så att säga, men hur linjerna sedan går inom socialdemokratin, alltså det förs för lite debatt för att någon ska kunna säga det. Alltså det förs för lite öppen debatt om detta. Det är det som är problemet. Stefan, du ville kommentera. Tack, ja. Jag skulle gärna göra några kommentarer, mer eller mindre laxativa. men jag ska istället koncentrera mig på den politiska biten, Finland och Sverige. Ni minns att på sommaren 1991 överrumpla Ingvar Carlsson ska vi säga, både Finland och också stora delar av sitt eget parti och regering med Sveriges EG-ansökan. Den som läser Mauno Koivistos memoarer märker att Koivisto var milt sagt sur på sin partibroder Carlsson. Det här överrumplingsargumentet används ibland i den finsk-svenska debatten, att finns det en risk att Sverige igen överrumplar Finland eller tvärtom? Det vet vi inte. Jag tror inte, absolut inte, att det kommer att hända på nytt. Vi har svurit ed på att vi håller varandra informerade. Det som är intressant att notera mera är att vi har på axeln Finland-Sverige när det gäller val en sån här trestegsraket på kommande. Det första steg i raketen i januari 2018 när vi har presidentval i Finland. Presidenten är fortfarande enligt grundlagen den som leder den finländska utrikes- och säkerhets- och försvarspolitiken i samråd med statsrådet. Och den nuvarande presidenten, vi vet inte om han ställer upp eller inte på nytt, men han har gjort mycket klart att presidentens roll i utrikes- och säkerhetspolitiken är given och stark. Det vill säga, ergo,
nästa presidentval har alla förutsättningar hos oss att bli ett NATO-val. Det är den första fasen. Den andra fasen kommer här i Sverige i september 2018, samma år, drygt halvår senare, har ni riksdagsval. Det är svårt att föreställa sig att riksdagsvalet 2018 inte skulle också handla om NATO. Och sen det tredje steget i raketen kommer drygt halvår senare i Finland, april 2019, när vi har riksdagsval. Och det är alldeles givet att säkerhetspolitiken kommer att vara ett mycket, mycket tydligt tema. Den här trestegsraketen, vad som händer före dessa steg, mellan dessa steg och efter dessa steg i de regeringskonstellationer vi har mellan Finland och Sverige då, det är en mycket intressant fråga. Sven-Olof. Just när det gäller argumenten mot NATO, så du hoppade över ett par som jag tycker man ska bemöta också. För det första har vi då den så kallade Hedman-paradoxen, uppfunnen av Mike som den försvann. Nämligen att Baltikum kommer inte att anfallas för de är med i NATO. Men går Sverige med i NATO, då ligger vi där till. Då är det risk att det blir stor kris och kanske vi till och med blir anfallna. Det är verkligen en paradox. Dialog, säger en del. Senast såg jag någon kollega på Facebook som citerade någon som hade skrivit i Expressen som han brukar skriva att hellre värdlandsavtal än värdnationsavtal. Nej, förlåt, hellre vänortsavtal än värdnationsavtal. Ja, verkligen populistiskt och dåligt. Och då kontrade en kollega till mig som var ambassadör i Moskva till nyligen, numera i Genève, Veronica Bard, och skrev så här: Nordiska ministerrådets två kontor, ett i Kaliningrad, ett i Sankt Petersburg, som bland annat höll på med vänortsutbyte, tvingades att läggas ner av ryssarna därför att de var utländska agenter. Och för omfattande svenska kommunalpolitiker, lärare etc. De fick inte komma till Ryssland för de var utländska agenter. Och de skulle underminera den ryska konstitutionen. Så mycket vad gäller viljan till dialog. Sen måste man också fråga sig, om vi ska ha en dialog med ryssarna, vad är innehållet? Ska vi åka dit och underminera EUs position vad gäller sanktioner? Eller vad är tanken egentligen? Och vem ska vi företräda? Om vi bara företräder Sverige, vi mindre relevanta än Orlando Merkel som har dialog med Putin i alla fall. Så dialogargumentet kan man också kasta bort, menar jag. Sen noterade jag att min kära vän Margot Wallström, utrikesminister, nu sa att nu med krisen i EU blir FN än viktigare. Jag håller med Sten att det är NATO som blir än viktigare. Och sen slutligen vad gäller den mognande debatten. Jag tycker vi har tagit ett steg. Den är inte mogen, förvisso inte. Men den har mognat av det skälet att förr var alltid Centerpartiet på Socialdemokraternas sida i den här frågan. Nu är det Miljöpartiet, Vänstern och SD. Tre starka säkerhetspolitiska partier. Och det är pinsamt för regeringsbärande partiet. Vad säger du bara kort om det som jag tror var Annas första motargument, det vill säga där vi är idag, om man tar Joe Bidens kommentar senast. Hur värderar du med diplomatbakgrund och den kunskapen? Jo, jag tror att han ville sända tanken att ja, Sverige befinner sig också under kärnvapenpapperet. Men återigen, det är ju inte trovärdigt förrän vi har ett NATO-medlemskap som gör att vi övar tillsammans, vi planerar tillsammans, vi förbereder tillsammans. Då är detta konflikt avvärjande. Nu är det bara, man vet inte. Nu tänkte jag, eftersom vi ändå har den kvalificerade publik som vi har och som, precis som Sten lovade, har hållit sig vaken i en timme och en kvart nästan. Jag tänkte ge er någon minut för några snabba händer i luften och mycket kortformulerade frågor. Vi hinner med tre stycken, tror jag, vi samlar ihop dem. Presentera kort vem du är och en kort fråga. Zevlon Kalander, Fria Moderata Studentförbundet. Du nämner lite kort, Sten, i boken om Brexit och att det kan påverka NATO-argumentet. Men det vore intressant om du skulle kunna utveckla det resonemanget, hur Storbritanniens utträde ur EU kan påverka säkerhetspolitiken för oss i Nordeuropa och Europa generellt och NATO-argumentet. Tack. Tack, och så hade vi här nere. Henrik Salander heter jag. När Socialdemokratiska partiet svänger så finns det ju majoritet både i riksdag och folkopinion för NATO-medlemskap. Vidar Andersson-faktorn innebär ju att S cirka 5 år efter Vidar i varje fråga intar en pragmatisk position. Kärnkraft, betyg i skolan, minst du väl. Blir det så om NATO och i så fall när? Och så hade vi en sista här, tror jag.
Ja, hej, Anna Svartström heter jag. Jag är korrespondent för tidningen Huvudstadsbladet här i Sverige och i Norden. Jag skulle gärna förståeliga skäl och kanske vilja att ni skulle utveckla den här tanken om hur viktigt det är att Finland och Sverige går med i NATO samtidigt och vilka säkerhetspolitiska motiveringar det finns till det. Tack för tre snabbt formulerade frågor. Jag vill ha lika snabbt och välformulerade svar också från panelen. Vem vill börja? Vill Stefan börja med? Okej, jag kan ta den sistnämnda frågan. Tack för den. Precis som med EU-frågan 1995, eller vi började förhandla i stort sett samtidigt, så fanns det en stor nytta med att Finland och Sverige gick med samtidigt. Vi hade ganska mycket gemensamma intressen. Vi talar om den svensk-finska och också kanske nordiska värdegrunden. Jämställdhet, demokrati, öppenhet och miljö och annat sånt som förenar oss då. Så vi kunde driva liksom genom att utbyta argument och så vidare. När det gäller NATO så talar vi om ett annat slag av intresse, en annan slag av värdegemenskap eller andra, ska vi säga, en annan uppgift som organisationen har. Men likväl så skulle det kännas naturligt att Finland och Sverige skulle ta det här steget. Vi har samma förväntningar och samma intressen visavi säkerhetssituationen kring Östersjön. Vi har delvis ganska långt samma utmaningar när det gäller Östersjön, men också möjligheter att påverka stabiliteten kring Östersjön just därför. Och det gör vi bäst genom att vi agerar tillsammans. Går vi i otakt eller det ena landet går med det andra inte, så skapas ett vakuum i det andra landet som inte går med. Och ett sådant vakuum i det här geopolitiska läget vi befinner oss i nu skulle vara en mycket olycklig situation. Så att hand i hand, Sveriges sak är Finlands och Finlands sak är Sveriges. Vår sak är vår. Tack. Vem ville mer fånga upp? Det var där, Sten. Jag tycker det är jättebra att Stefan är här idag och han berättar om hur Finland ser på frågan och partierna i Finland ser på frågan. Och det är ett privilegium för mig att ha tidigare kollegor att kunna bolla tankar och idéer med, skriva tillsammans med och så. Både Stefan och jag var ju väldigt mycket för ett bilateralt samarbete under vår tid som försvarsminister, även Jyri Häkkämä som var tidigare och även Carl Haglund som kom efter och samma sak i Sverige. Och nu är det ju sagt att det ska kunna gå till icke-fredstida förhållanden, man ska kunna dela försvarsplanering och så. Jag skriver i boken just om det, att det är oerhört bra med ett mycket nära samarbete mellan Sverige och Finland, men man måste också granska konsekvenser. Så länge det inte bygger på en alliering så står vi i den situationen att omvärlden och en motståndare vet att det krävs politiska beslut i två länder för att man ska agera gemensamt och någonting händer. De besluten kommer betraktas som mycket påverkbara och de kommer att ta tid och det försvagar innehållet i samarbetet. Om man vänder på det och säger att vi samarbetar inom ramen för NATO, då kan vi göra oerhört mycket, Sverige och Finland tillsammans men också Norden. Och kanske till och med i ett Östersjöperspektiv med att skapa ett koordinerat försvar för vår region. Och det innebär att vi kan också titta på förmågor med gemensamma ögon. Det vill säga att vi ska gemensamt lösa försvaret på bästa tänkbara sätt. Då behöver inte alla kanske göra exakt samma sak, utan det är till och med bra att man kompletterar varandra. Och det kan man inom ramen för säkerhetsgarantier. Det kan man inte i ett bilateralt samarbete fullt ut. Och det är det jag tror kommer krävas. Jag pratar om den militärteknologiska utvecklingen och Kaliningrads förändring till nästan ett fort med en icke-tillträdeszon. Och då behöver Norden och NATO ha en gemensam syn på försvaret i Östersjöregionen också. Och det talar för, som det Stefan har sagt, att man gör det här tillsammans som en största möjliga öppenhet. Och din fråga hade vi också som var till Sten. Ja, först delar jag helt argumentet att om man tycker det är viktigt att Sverige är med i de organisationer som är relevanta för Sveriges säkerhet, det må vara FNs säkerhetsråd eller EU, Nordiska rådet, så gäller samma sak också för NATO. Jag har ju själv varit med på möten där Sverige kan vara med och ha informella synpunkter och sen ska ministrarna i NATO fatta beslut och då får vi tacka för oss. Det argumentet var tungt i EU-frågan, jag tycker det är tungt i NATO-frågan också. Sen kan man väl också säga så här att hade inte NATO funnits hade EU behövt utveckla en försvarsallians för att försvara Västeuropa. Och hade inte EU funnits hade NATO haft mindre att försvara. Så att det är komplementära organisationer. Det jag tror kommer ske, Storbritannien har ju länge visat stort intresse för Norden och Skandinavien.
Det finns en grupp som jag beskriver i boken som heter The Northern Grouping, som är alltså Norden plus Baltikum plus Polen, Tyskland, Holland och Storbritannien, som är en krets av ganska like-minded länder med syn på vår säkerhet och så. Det är viktigt. Men om EU försvagas, då blir NATO viktigare. Då kommer mer av säkerhetspolitiken behöva hanteras där. Och befinner man sig på NATOs ministermöten eller toppmöten, så ser man att det är en enorm diplomatisk arena. Där är ju alla världsledare. Man träffas inte bara i en konferenssal, utan man gör det i enskilda rum för bilaterala överläggningar och så. Och NATO kommer ju om något öka i betydelse om britterna fullföljer sin Brexit då. Tack så mycket, Sten. Ja, det var det här med Biden också, va? Ja, just det. Ja. Då tycker jag bara så här. Jag tycker det är intressant. Vad som gäller får andra svara på. Men hur många här inne kände lite grann så här att vad skönt när Biden sa att det var okränkbart territorium? Och reagerar man så, vilket jag tror väldigt många gör, det känns tryggare och lite skönare, då borde ju slutsatsen vara att man vore för försvarsgarantier. Man ville säkerställa att det i fördrag befästs att andra skulle komma till vårt stöd om vi utsattes för någonting. Därför att oavsett innebörden i det Biden sa, så är det ju så att så länge det inte är ett fördrag som ingås mellan stater, så är det andras välvilja vi är beroende av. Och den nuvarande administrationen tycker vi bra om och tycker är rationell och så. Men det kan ändras. Om Trump kommer, så kanske vi har en annan syn på att vara beroende av hans välvilja exempelvis. Så det visar ju att det är skillnad på fördrag och ömsesidiga försvarsgarantier och andras välvilja, även om den också för mig är väldigt välkommen. Och det är först när man ingår försvarsgarantier som i NATO som man kan försvarsplanera gemensamt. Där man kan inrikta sina försvar gemensamt för att tillsammans lösa uppgiften. Och man kan öva detta så att man skapar en trovärdighet som är fullt ut krigsavhållande. Tack så mycket, Sten. Tack alla i panelen som kom hit idag. Tack ni som har suttit med och tack ni som har följt oss direkt via nätet. De som har anmält er är välkomna om en vecka igen när vi släpper Stefan Olssons bok Vilseledning om den ryska informationskrigföringen. Och ni som inte är välkomna då är i alla fall välkomna att köpa boken när den släpps. Men det är fullsatt till lanseringen, men det finns en väntelista. Och ytterligare reklam är att vi om några veckor också har en ny utgåva av Mats Johanssons bok Onda imperiets återkomst. Det kommer en pocketutgåva som är uppdaterad med 6 nya kapitel. Den är ni också välkomna att köpa och beställa. Tack för idag!